Bra eller anus? Ja, tack så mycket David. Fick vi en liten introlåt. Hej, välkommen till mig, Kimmy Power. Alltså, herregud. Vi ska köra Deathwap tillsammans med David idag. Jag vet inte om du märkte. Och sen så har vi Jesper också. Alltså, går det för dig? Men alltså, David, du är helt störd. Jag är så jävla jobbig kille. Du är så jävla David, är du? Vi ska köra Deathwap, och det var ju typ 100 år sedan vi gjorde det. Så vanligtvis så är det bara du och jag, David, som har kört. Men idag har vi med oss Jesper. Och ja. Jesper, du har ju ingen aning om allt som man gör där, eller hur? Inte en aning alls vad det här går ut på. Så det går ut på att vi kommer spåna långt ifrån varandra när vi drar i den här spaken. Och då så ska vi börja planera hur vi ska kunna döda varandra. Genom att om 3 minuter så kommer vi byta plats. Så då ska ju du till exempel, om du hittar lava och så står du jättenära där, så förhoppningsvis när någon teleporterar till din plats så kommer de trilla ner i lava och dö, fattar du? Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Så tror du att du hänger med? Ska vi köra igång? Ja, jag är redo. Ja, jag är redo. Jag tror inte vi kommer teleportera bort. Men vi får se. Jag tror det bara blir att vi springer åt varsitt håll. Ja, ja. Men dra i spaken, Kim, så kör vi! Så jag drar i spaken, kronka. Okej, okej. Det funkar nu. Vi får testa. Om 3 minuter ska det hända någonting. Ja, vi har ingen aning. Nej. Men jag vet vad jag ska göra. Jag vet också inte vad jag ska göra. Jag har inte en aning om vad som händer. Nej, jag tänker jag lever mitt vanliga liv. Och sen får det hända det som händer. Jag förstår ju, Kim, att du kanske försöker leta reda på lava. Nej, så att... Nej, den här gången tror jag inte det. Så jag ska bara säga att typ den sista videon som vi gjorde i Deathwap, jag kommer inte ihåg, men någon av videorna i alla fall, då hade ju jag turen och bara typ hitta en stor lavabit. Och så stod jag ju där i 5 minuter eller fan det var. Ja. Men not today. Man får ju tänka lite på här också att när man står och craftar saker, att man inte ska stå och crafta när man teleporteras kanske. Nej, precis. Det här borde de ju faktiskt ha online någonstans. Jag vet inte varför det inte dykt upp online än. För det är ju en så jävla smart idé att ha typ så här, om man säger Battle Royale med 16 spelare som kör Deathwap. Deathwap. Ja, det är mycket mer originellt än typ det. Så nu för tiden har jag börjat kolla lite så här på vad finns det på servrarna som typ The Hive och Hypixel och sådana saker. Och så tänkte jag såhär, jag jämför och se om det finns något kul att hitta på. Men allt är ju likadant. Allt exakt likadant. Det är alltid såhär, skyblock. Ja, jag är redo. Nu jävlar. Swappa. Swappa. Jag springer här och vet liksom med osäkerhet, säger jag. Det vet man ju inte. Men jag går här med osäkerhet om det ens funkar, om det är värt. Alltså, jag lyckas på ett sätt. Alltså, hallå! Alltså, knas. Ge mig en oof. Tack. Klick här till start the game och klick här till change the settings. Coolt! Nu, det här var mycket bättre. Ja, okej, vi var tvungna att starta om för att den funkar inte, vår version. Men den här verkar lite mer professionell, så att säga. Ja, den här var pro. Jag kan skicka länk till dig, kan du lägga i beskrivningen. Ja, om den funkar, det vet vi inte. Ja, det är ett datapack som funkar till Java Edition. Ja. Ja, awu! Jag tror du spawnade en creeper här. Sa du awu? Awu! Awu! Oh, 5, 6, 7, 0, 9. Nej, can I get that? Ow, ow. Ow, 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 ow. Jag vill lära dig. Nej, Doris, du får inga ow, ow, so. Doris, ow, ow, ow. I'm winging it now. Moo. Jaha. Nej, men oj! Alltså, vad gör du? Du tänkte, fall någon liksom, bara, fall vi ska swappa nu. Det skulle ha varit bra. Jag tror det hade gått 2 minuter. Alltså, du är så knäpp. Nej, nej, inte ens sight. Usch, snusk. Ah! Gud vad rädd jag blev. Oh, pickaxe, tack. Ja, gratis pinnar. Jaha, ja. Och då kanske det var Jesper här. Jag fick en gratis pickaxe. Kan det ha varit det, eller? Jag var vid svampar. Nej, men då var det Davan. Nej, jag blev ju kissenödig när vi swappade där. Ja, det var lite kissigt faktiskt. Det är bra att vi inte har en timer, för det skulle bara förstöra allting. Ja. Du har ju i och för sig timer. Fast det har jag inte, för jag har spelat in ända sedan vi testade förra. Ja. Så nu har jag ju ingen koll längre. Du har inte skott ur spelet där. Nej. Jag satt och kollade command också och sådana grejer. Jag tänkte att jag kunde hjälpa till med någonting. Ja. Är du teknisk av dig? Nej, det är du fan inte. Nej, inte det. Nej. Men jag kan minst försöka. Vad fan? Jesper, hur fan går det, Jesper? Jag är död. Ja, alltså, men, det står alltså. Det. Då är du utslagen alltså. Jesper. Och så säger du ingenting. Nej, exakt.
jag förväntade mig att du var ute här i världen och ja, levde ditt liv liksom. Ja, då är det bara du och jag, Kim, då. Då är det ju totalt värdelöst att vi var tre stycken. Ja. Vart är ni ens? Det är frågan. Så jag hör saker som jag gärna vill utnyttja. Jag blev så rädd alltså. Här, mitt ute ingenstans med en båt, ja. Jaha, ja. Ja, jag ska hoppa ner där. Åh, herregud. Ska vi klura ut något snyggt här? Nej, nej, nej. Varför mördade mig själv där? Jag hade en plan, men det var inte så jävla bra plan. Vad gör du? Nej, det är hemlis. Ja, jag undrar om du tänkte samma sak som jag tänkte där. Du hörde nog samma sak som jag hörde. Jag har fixat. Nej, jag menar, jag har inte fixat fälla. Gör det, Doris. Det ligger här och bara, men hon vill ju äta mat. Nej, Doris vill äta mat. Ja, om du tänker hon hoppa ner, för nu sa jag ä-ordet. Ä-T-A-M-A-T. Säger hon då. Sen hon inte får äta mat, och säger hon. Nej. Och när hon har ätit mat, och säger hon. Ja. Alltså. Och sen säger hon. Nej! Yes! Yes! Jag stod bara där. Hur gjorde du det där? Jag stod ju på kanten. Jag rörde mig inte ens. Den TP mig inte där du stod. Nej, jag stod på kanten. Jag crouchade och stod på kanten. Hur kommer jag någonstans nu? Alltså, T, click to start game, to change settings. Kim vann i alla fall. Ja, Kim has won the game. Ja. Jag kommer inte därifrån. TP at A. Da. Re. Ha, nej, men då var det bara kötta fjutt igen då. Oj, nu försvann grejerna i chatten för mig. Tycker lite synd om Jesper alltså. Game har startat. Jag tänker ta gamla grejer som ligger här. Fusk. Det är alltid vad jag säger. Ja, gör det. Jag drar. Ja, fusk. Ja, fusk. Jag tänkte stänga in det, så skulle du gräva ut det, så skulle du bli mördad av zombies. Ja, jag hörde zombiesen allt. Okej, okay, Jesper, gör inget sånt där YOLO nu, okej? Okay? Can't stop, won't stop. Alltså, du får gärna YOLO, men du kan ju dö på kuppen. Ja. Ja, alltså. Jo. Bevisligen. Inte första gången direkt. Bevisligen. Alltså, okej. Okay. Nu ska jag vinna. Ja, det nej, tycker nu jag. Nu ska jag vinna. Jaha, ja, men det tycker jag väl, tror jag. Oha. Jag ska lägga in här mitt soundboard. Oha. Det var zombien. Jag är livrädd just nu, för det kommer hända när som helst. Gud! Den swappade inte mig. Vad gjorde den inte? Du får det är för att vi inte hade... Jo, vi var ju odd. Ah, ja, den swappade inte. Den swappade bara er. Ja, men då kanske den swappar på något annat sätt nästa gång. Ja. Hur gick det där då, Jesper? Det gick bra. Alltså, nu när vi är så nära varandra, alltså jag kom på en grej. För jag vet vart Jesper är någonstans. Vart är jag? Jag vet det. Du får inte slå honom. Nej, jag kan ju bara gå och slå honom. Du får inte slå honom. Nej, man får inte slåss. Nej, det är bra damman. Man får bara byta plats om man dödar varandra i lavan. Åh, jag vet. Sådana är reglerna. Så säger jag, Jesper, var det Jesper? Jag ska kolla på honom. Äva. Nej, äva, nu... Äva. Snusk. Nej. Jasper. Nej, men, har du kommit upp nu, Jasper? Men skärten också. Can't stop, what's up? Jag hade ju en plan att det skulle bli tagen av zombien som kom här. Alltså, jag spelar ju Minecraft på riktigt nu. Ja, man gör ju det alltså. Jag hittar ju så mycket. Nej, den swappar inte mig. Jaha, den swappar Jasper i alla fall, det ser jag. Jävla bus. Förstör du mitt ord nu? Jag ser du mig. Där är bus. Jasper, men där var han. Seriöst? Jag ser båda två, säger jag. Hej! Där Jasper. Där var han. Men en till. Jag ser allt vad du håller på med. Men det kommer ändå inte swappa mig. Nej, kanske inte.
Alltså Jesper, se vad du håller på med. Dra, jag gittar. Är du ledsen? Ja! Naha, ja. Nej, du har rätt att swappa ut det. Du swappar, alltså, nej men du har ju inte mina grejer borta. Fan också. Jag har faktiskt inga byggblock heller, så det gick inte så bra. YOLO! Aj, åh, två hjärtan. Uff. Exakt. Jag har gömt mig. Ja, du är ledsen nu. Ja. Oj. Jaha. Knasboll. Nej! Vad? Jaha. Kan inte ni dö? Jo, jag håller på faktiskt att ska mörda Jesper, har jag tänkt. Mm, jag med. Mm. Jag är orolig, för det känns som ni har gangat upp mot mig. Alltså, I wish. Men det känns som att det är lite för mycket fusk om jag skulle fråga Davan, vill du ganga upp med mig? Ska vi mötas liksom? Alltså, det är därför ni inte säger det. Ni bara gör det. Hur går det, Jesper? Ja, det går bra. Hur går det själv? Men, skjortis. Du tror inte jag såg liksom så här vattendropparna från blocket över mig där? Nej. Eller hellas oss? Nej, Davan, nej! Jag vill inte, jag får ändå inte swappa. Men jag tänkte jag skulle testa att om någon av oss dör, då kommer du, då skulle du gå. Nu ska titta på Cam. Vad har jag gjort? Jag vet själv inte vad jag har gjort. Nej! Förstört för mig har du gjort. Alltså det här, så här kan man göra ändå. Men ditt skärt är, alltså, åh, vad förstör! Mm. Nej! Jag är så arg! Är det stolp wars nu? Yes. Nej men, fy fan! Nej! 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 Värten också! Den där, åh, fan, åh, så bra, för jag var mitt i spring där och sprang på creepers där, precis. Där var boy! Hejdå! Aj då! Aj då! Vi är odödliga tydligen. Ah, ja, men det där gick ju så där då. Ja, det var jättekul! Oj, jag kan slå dig. Alltså, ja, jag tyckte ju det var ganska kul. Tills vi upptäckte att du inte fick vara med, Davan. Ja, jag blev ledsen i ögat då. Så länge man är två så kommer det funka. För det funkar ju med dig och mig första gången i alla fall. Vad jobbiga de här var. Alltså, ja. Alltså säger jag bara, tack så mycket för att ni ville leka med mig. Försök att leka med mig i alla fall. Och tack så mycket för att ni ville kolla på den här videon. Javisst! Nej men, Jesper. Men det händer så mycket grejer överallt, jag orkar inte. Tack så mycket för att ni ville kolla på den här videon. Stay strong, bro. Hejdå! Hejdå!